Fulton of Houghton, scrivi potens forme bas and fo, de talsum er dubel sister som. Tvo upoitil otta, sarvi a. Tvo upoitil otta dubel sister som den där, som multiplicerar med fo. Nej, okej. Tvo upoitil otta multiplicerar med fo, så får vi 2 upphöjt till 9. Den är dubbel så stor som 2 upphöjt till 8. B. Hälften så stor som 2 upphöjt till 8. Så 2 upphöjt till 8 dividerar med 2. Så får vi 2 upphöjt till 8 minus 1. Här har vi 2 upphöjt till 7.